Den här luckan har jag inte haft öppen sedan jag skruvade igen den sist. Så det ska bli spännande att se hur det ser ut bakom. Ska vi se. Det ser ju fräscht och trevligt ut. Luktar inte konstigt här. Så den där kondensen som jag pratade om i förra delen, den har inte åsamkat någon skada här vad jag kan se. Det var väl här mest då i nederkant som jag tänkte att det kunde fått lite stryk, men det var ingen fara. Nu ska vi se hur mycket spelrum jag har. Frigoliten är 5 cm och jag har 6,3 cm att spela med. Och den är ju, ja, det ska vara precis på håret då. Jag får börja med att ta det invändiga måttet mellan reglarna. 74. Och det är 80,5. Så 74 gånger 80,5. Och sen måste jag ta höjd för de här också. Narorna. Det betyder att jag får göra urgröpningar i cellplasten. Det får jag ju mäta in. Bredden är 60 cm och det betyder att jag får pussla lite. Så jag börjar med det långa måttet 80,5. Jag tänker inte såga i den här utan jag tänker skära med en kniv. Jag hade hoppats slippa alla de här små frigolitbitarna genom att skära, men jag blir inte av med dem. Nästa bit blir då 14 cm. Ta och limma ihop de här. Ja, nu får det ligga där och torka. Så det är inte så mycket jag kan göra nu innan det är torrt. Jo, jag kan såklart sopa upp frigolitbitarna. Under tiden den limmade cellplasten torkar så har jag begett mig tillbaka ner i stugan. För jag noterade nämligen någonting jobbigt. Se här. Dörren har satt sig. Och man kan se där att det är liksom ute i det fria som jag ser. Det där är ju en otrolig värmetjuv. Dörrbladet har ingen kontakt med tätlisterna förrän här ungefär. Så det betyder att dörren har säckat ner till höger. Det finns egentligen bara 2 sätt att fixa till det här. Det ena är att montera ut karmen igen och sätta om dörren. Men det tänker jag ju definitivt inte göra. Så därför får jag hålla mig till godo med alternativ 2.
Och det är att justera gångjärnet där nere. Om jag kan göra så att jag trycker ut det lite, då kommer dörren att resa sig i sin högersida några millimeter. Och har jag tur så reser den sig så mycket så att dörrbladet får kontakt med tätlisten. Så jag behöver en stjärnskruvmejsel till detta. Och en liten distans då, som jag kan fälla in bakom. Jag skruvar inte ut skruvarna helt. Eftersom då riskerar jag att dörren halkar runt och skjuvar sig. Och det vill jag inte. Då kan jag göra mer skada än nytta. Där jag lossar ut dem så här. Så ska vi se om vi kan trycka in en liten distans. Och så klämmer vi åt den lite här, så ska vi se. Så det blir för mycket det där. Jag fick dela den där lilla biten jag satt in. För den var alldeles för tjock. Så nu har jag halverat den. Nu är den väl 1,5-2 millimeter. Då ska vi se här. Gör vi om det. Det är lite svårt att se, men där har jag fått in den igen. Och så ska jag då spänna om den. Det kan bli så ibland att man får trixa lite och knåpa innan man får det rätt. Och då ska vi se nu. Stänger vi. Japp. Tittar vi. Ja, det ser bra ut. Det kommer inte in något ljus i alla fall. Medan limmet torkar så kan jag ägna mig åt en annan viktig sak. Nämligen det normala underhållsarbetet.